Hej vänner! Idag tänkte jag att vi skulle prata relationer. Jämställdhet i all ära, men män och kvinnor är inte så lika varandra som vi kanske ibland tror när det kommer till känsloliv och vad vi behöver för att känna oss nöjda och lyckliga och tillfredsställda. Utan det är mycket män och kvinnor som är likt, men det är också mycket av hur vi fungerar som är olikt. Och det är de olikheterna som både håller attraktionen levande och spänningen levande, men som också gör att det lite grann blir problem emellanåt när vi utgår från oss själva i relationen till andra. Så om vi börjar med oss kvinnor. Vad vill vi ha? Vad behöver vi för att känna oss uppfyllda och nöjda i en relation? Två saker i allmänhet. Den kvinnliga energin behöver känna sig förstådd och känna sig hörd och sedd. Så det betyder till alla er killar och män där ute. Vill ni göra er kvinna riktigt lycklig, så lyssna på henne. Och inte bara med ett halvt öra lite grann emellanåt, utan ta er tid att verkligen lyssna och försöka förstå. Jag vet att förståelsen kan vara så. Det är inte lätt alla gånger att begripa oss på. Men gör en riktig insats. Och fråga om ni inte förstår. För att vi förklarar så gärna. Men att bli lyssnad på. Att bli sedd. Att verkligen få existera i hela sin person. Oavsett om det är när man är glad eller ledsen. Eller förtvivlad. Eller bara fullständigt kaos. Så att få finnas i allt detta. Och bli hörd och sedd och förstådd. Det blir inte bättre än så. Så kan ni klara det, killar och män. Eller alla med en manlig energi. Så gör ni er partner lycklig. Och där kommer vi direkt in på vad den manliga energin behöver. Och vill ha för att känna sig uppfylld och lycklig i en relation. Och det är framförallt att känna att han kan göra sin partner lycklig. Han har förmågan att förse sin partner med det hon eller han behöver för att känna sig glad, lycklig, lugn, trygg. Och det låter kanske lite bakåtsträvande, för det är ju försörjarrollen. Men det ligger i den manliga energin att känna att det är jag som är hjälten, det är jag som räddar, det är jag som hjälper, det är jag som fixar, det är jag som ordnar, och det är jag som har förmågan att få se min partner med det som gör henne lycklig. Och det är någonting för oss kvinnor att tänka på, att visst, vi klarar oss själva i mångt och mycket. Jag kan själv, du behöver inte, jag fixar detta, gör något annat. Men även om vi kanske, så emellanåt, så är det väldigt smart och väldigt omtänksamt att låta den manliga energin, mannen kanske, få lov att göra saker för oss. Få lov att vara den som kommer och räddar situationen. Få lov att vara den som fixar så att allting blir bra igen. Och få lov att vara den som känner att han har förmågan att göra oss lyckliga. Så ta detta med, fundera lite grann och gå hem och göra partner lycklig ikväll. Så får ni ha det så bra, så ses vi en annan gång. Hej!